så finns det en snubbe kallad Young som gjort många mods för Minecraft. Och där har han förbättrat Mineshaft, Strongholdet, Nether Fortress, till och med djungeltempel och nu vissa grottor. Och vi ska idag kika in på några av dessa. Och vänta bara tills ni får se hur stort Strongholdet är. Tydligen så spanar jag bland massa grodor överallt. Och direkt här så kan vi se att det finns nya strukturer som... Vad det här nu är. Så det ska ju finnas väldigt många olika nya strukturer här. Alltså varenda struktur typ är omgjord här. Och det är fortfarande så här vanilla känsla. Jag tänker vi ska kolla igenom varenda grej du behöver tills draken liksom. För jag ska döda draken här men också utforska alla de här typerna av strukturer som finns på vägen dit och mer. Finns det en vattengrotta här nere under? Jo, det finns. Let's go. Kan jag gå ännu djupare här i frågan? Det finns ännu mer. Här finns massa diamanter ju. Goated grotta direkt i span. Så det här är ju bra. Jag måste säga, 17 diamanter innan så att du har lämnat grottan här är ganska bra. Och inte ens mat. Alltså vi har typ allt vi behöver redan. Vi har diamond tools och armor. Vi har bucket för lite stil. Så tror bara vi vill skaffa mat. Och sen kan vi utforska världen. Nej vad kul. Jag kan se här när vattnet börjar bli liksom äckligt och fint vatten där. Det går gränsen går här. Oj, jag råkar starta en skogsbrand där borta. Det var inte jag. Det var inte jag. Nej, jag behöver sova. Det är natt och jag är rädd. Alltså jag har fått så mycket läder nu. Jag kan göra en chestplate av läder. Så fint. Diamond byxor och skor. Och läder i chestplate. Wait. Det här är inte normal sand. Vänta lite här. Oh my god. Vad är det här för sandgrotta? Det här är det jag menar. Det här är coolt. Wait, what? Det är inte normal sand. Det är gammal sand. Det make ju sense. What? Går den vidare här eller? Howling Discovery. Sätt foot in a lost cave. Coolt. Fortsätter den ner här. Ny kaktus. Prickly peach kaktus. Det finns peach. Oh my god. Coolt. Du är prickly vines. Jag gillar den här biomen. Det här var en fin undermarkbiom. Det här var bara en layered ancient sandstone. Okej, jag tror man kan göra något med det liksom. Men det är coolt block. Ja, det bara fortsätter här alltså. Men bara så ni vet, det här är coolt. Han får ju lite mer diamanter. Det känns som det är jättemycket skelett i den här biomen. Kanske bara jag dock, men literally det är skelett vart jag går. Men jag gillar att det är så här mörkt vatten här. Mysig. Alltså det är skelett överallt. Oh my god. Nu har jag nog med diamant med en hjälm i alla fall. Så nu har jag diamond, inte diamond, diamond, diamond. Ja men alltså vi är väl typ redo att gå in i Nether och se vad det finns för strukturer där som väntar oss. Då så. Hello, hello. Jag kan fortsätta med guld armor så inte liksom de är arga på mig här. Okej, enligt mina koordinater och F3 så ska vi 45 grader southeast. Och det ska vara en bastion hitåt, vilket kommer vara väldigt bra. Jag vill ha lite guldstövlar först, tack. Jag får ju ta oss våra diamond boots så länge här. Och där är bastion, eller? Är det den där fortress? Huh? Det där är ett fortress. Jag tror specifikt det här fortresset har jag gjort en video på förr. Men det var inte samma grej som nu här. Grejen har jag ingen fire resistance. Okej, jag måste bara veta. Vad finns här inne? Ah, en staty av Wither. Finns det någon bra loot här inne? Alltså, men alla är på tornen. Nej, men tre blazes på andra sidan. Alltså, det här är ju en riktigt cool struktur. Känns verkligen som att jag är på äventyr igen. Efter alla år jag spelat Minecraft, liksom. Här borta har vi en spanner. Den är faktiskt bra på att, alltså, att slåss i. Men sen tre andra. Åh, hur mycket pilar har jag? Två pilar. De spawnar bara mer och mer här ju. Du. Åh, tre skelett. Fyra skelett. Ta det lugnt. Ta det lugnt. Varför är det så många skelett? Okej, det var typ svårt. Okej, vi har 8 rods. Det är lugnt. Oh my god, vilken snygg dodge. Det där var för nära. Vi gjorde det ute ur fortresset i alla fall. Det där var coolt måste jag säga.
Den bärsten här. Tyvärr är det ju återigen alltid den sämsta. Det är stables, jag får alltid den. Men den bärsten, det är bättre än ingenting. Det här kan vara allt vi behöver. De skrämmer mig så mycket. Känn på det här. Kan ge mig bara, jag har bara 5 guldblock, kom igen. Kolla här borta ifall det finns någonting mer. Det ska finnas en till del här i bärstenen, tror jag. Jag tror bara det är en kista här. Någonstans. Där nere, exakt. Lite obsidian, det är bra, det är bra. Alla enderpearls nu. Vi har inga enderpearls. Ni fick 5 guldblock. Okej, jag har 10 obsidian åtminstone så jag kan ju sticka ut härifrån. Bort är märket i väggen? Vänta, det finns guld här. Exakt, det här är ovan rummet. Nu är bara brute som jag är jätterädd över. Nej, till guld. Jag råkar hitta det där. Ner i mitt hål här. Så. Kom igen. Jag har fått en enda enderpearl. Åh, 4 styckna. Tack för den du. 8 enderpearls, kom igen nu. 13, oh my god, okej, jag tror vi är så tillbaka. De har inte slut med sina nuvarande guld. Och vi har typ allt vi behöver och mer. Okej, där är de klara, vi sticker direkt du. Jag har ingen mer business att göra här i Nether. Mitt i havet, trevligt. Ditåt ska vi, in mot landet. Wait, is? Här ute? Oh, wait, vad? Ja, det är de nya isgrottorna de här modsen har. Wait, är det här täckt? Är blocken täckt av is här? Va? Det var ett coolt sätt att göra det på. Oh my god, det där är coola isspiken. Varför finns inte isspiken i normala Minecraft? Ice, ja, det här. Hallå? Och det fick jag passa i svinbra för det är som dripstone. Det här borde finnas i vanilla. Jag älskar att hur alltid täckte is. Och det här är typ iskristall. Frost lily, just det är som en blomma som spanar här. Wait, är det is slime där nere? Oh, vad cool. Wait, är det? Oh my god, jag blir aj. Oh my god. Oh my god. Det är så här musik här nästan. Det verkar som att inte droppa någonting. Hör ni? Det låter så här isaktigt. Wait, ett block här borta. Vad är du? Det är du som gör ljud. Breaking the ice. Betyder enchanted ice? Det här var definitivt en jättegrym grotta. Vänta lite här. Det är ett mineshaft här nere, eller? Ja, exakt. Det här är coola grejer. Mycket mer detaljrikt och liksom faktiskt känns som att folk har varit här. Där är strongholdet. Vad? Jag såg mineshaft och tänkte, åh, det är coolt att visa. Det är strongholdet. Okej. Okay. Yeah, I spy. Det är såhär wither-ikon, enderman, draghuvud. Åh, de har till och med lagt såhär sängar och grejer som man kan liksom sätta sig spawn på innan man faktiskt går in och fightar. Du har svärd! Du kom från en grav. Va? Här till bibliotek. Ooh. Okej, nu har det blivit ett fäste av skulk. Ja, men det finns värsta såhär baracken här. Åh, kärsbrut. Okej, jag har full diamond nu. Okej, vi får byta vår skulk tillbaka. Och mot anvil. Sharpness och sharpness blir sharpness 4. Sharpness 4. Yxa. Men breaking a fortune. Jag tar med mig den här faktiskt för att hitta mer böcker. Och blast protection skor. Gärna. Name tag till och med. Där är portalen. Okej, då kör vi. Just det, ändön också in bättre här. Oh my god. Klocka. What? Det där ligger ut alla kristaller. Det där ljudet är läskigt. Kan jag spränga? Jag tror jag inte ens kan spränga den med sängar. Där gick min plan bort. Oh, det där var en snygg pil. Nej, nej. Va? Mitten är ju dödlig, hallå? Oh my god. Inte igen du. Inte igen. Prenumerera dig och värld.